Jag är 60 år, jag är kommunalråd här i Östersund och har varit det sedan 94. Och har engagerat mig i Europafrågor ända sedan vi blev medlemmar. Jag har försökt påverka EUs politik så mycket som möjligt. Mm. Jag bor här i Lundvik och familj, dotter som är 16. Kan du beskriva dig själv med tre ord? Ja, att jag är övertygad socialdemokrat. Jag har det här i hjärtat, det känner jag. Varje dag jag går upp så känner jag, vad gör jag av de här värderingarna idag i mitt uppdrag? Så att jag är övertygad. Och sen är jag tålmodig. Även om saker tar tid, gör ingenting. Och så har jag lite humor. Mm. Vilka är dina viktigaste frågor? Det viktigaste för mig i det här Europavalet är att landsbygden och norra Sverige inte får glömmas bort av EUs institutioner. Mm. Det finns stor risk för det, har jag märkt inom de här åren. Det är därför man måste hela tiden vara aktiv och ta fighten för sin region, så att säga. Men vad är det som gör att du ställer upp just nu då? Ja, därför att jag ville inte ställa upp förra gången, därför att då var min dotter för ung. Mm. Men nu är hon 16 år, så nu kan jag ställa upp. Och jag tycker dessutom att när jag är 60 år så har jag erfarenheter och jag kommer inte att bli där så länge. Mm. Men jag vet att jag kan påverka från första dagen. Känner du dig redo? Jag är redo. Mm. Jag är redo. Mm. Varför ska man rösta på just dig? Vad är det som just du kan tillföra? Ja, för det första så är jag kommunalpolitiker. Jag kan de lokala frågorna. Jag vet hur EUs politik påverkar oss lokalt. Och därför så kan jag också påverka EUs politik så det blir så bra som möjligt för oss som jobbar lokalt i kommunerna. Så att det är den viktigaste frågan. Att man kryssar med mig, då får man någon som vet hur det är att vara lokalt, jobba lokalt och hur politiken påverkar. Och man får en röst för norra Sverige i Europa, och det tänker jag bli. Så därför så tycker jag att man ska rösta på Socialdemokraterna och kryssa mig.